Tidens malström. Den mal obevekligt. Den kopplas tillbaka till när kraken hade varit uppe vid ytan. Och nu minsann så börjar verklighetens gummi att träffa asfalten. Och då börjar det rulla dit det lutar. Ja, det är onsdag. Det är den 25/11/2020. Och då är det dags för onsdagsmys. Ja, och vi har ju hållit på en del nu under rätt många år. Och det måste man väl säga att utvecklingen går fantastiskt nu. Det är så jävla roligt att se. Det är för jävla sköna, alltså det i kommentarerna. Är man sarkastiskt lagd och garvar man något sarkastiskt kan man säga. Eller sarkasmer. Och ja, det det tar sig kort sagt. Det är grymt bra alltså. Det finns inget snack. Det är torrt så det dammar på sina håll till och med. Sen ska man ju kanske ge ett litet farbrorligt råd sådär. Att det kan faktiskt bita lite mer än man tror när man håller på sådär också. Så man får vara lite sådär så det... Det får inte vara för frostigt helt enkelt sådär. Då gör man faktiskt folk illa, men vad fan, en del av förtjänare också. Så de behöver hårdare, så att säga, pålager än andra. Det är bara så. Och det finns ju en hel del att snacka om, nu kan vi säga så här. Först kan vi snacka om föreläsningen som är en rekordföreteelse, och det är ju så roligt faktiskt att ni uppskattar den, det måste jag säga. Jag är kanske en av de sämsta i världen på att ta beröm, och det här är ingen situation som jag, ja, det är så där. Alltså, men alltså, vill ni ge beröm så gör det, men alltså, ja, och jag kanske behöver lära mig det också, ska väl tillägga då, det är väl ingen styrka till vad som jag är då. Att, ja, man ska säga, vad man än gör så blir det aldrig tillräckligt bra, helt enkelt, så är det. Och så har det varit, men det håller på att bli bättre. Så det. Men i alla fall då, det är ju kul att se att ni uppskattar det. Det är det faktiskt. Och ja, det är många som uppskattar den här föreläsningen. Den går jättebra. Och vi kommer nåla upp den på YouTube-kanalen. Så den, och fortsätt gärna att dela den, för nu utgör ju liksom grunden för hela den situation vi idag befinner oss i. Och vi kommer ju att brodera ut det här mycket vidare då, som jag sagt, det sa vi på föreläsningen också, det sa jag på föreläsningen också, att det här går ju att veckla ut hur mycket som helst, men för att det ska bli lite överskådligt så, ja, får man ta lite större steg då, så annars ser man inte över det här. Och naturligtvis får det lite konsekvens att en del som inte har tillräckliga grundkunskaper, de förstår ju inga alls av det där, men det är ju någonting som man, så att säga, det får vi ta efterhand. Vi måste ha fler som upplyser längs vägen, helt enkelt. Ledare skapar ledare, så att säga. Det måste finnas fler lampor längs livets stig, då är det längs livets väg. Det är ju liksom lite så då. Och kan man ingenting om det här, då är det jättesvårt att komma in som en novis. Och det är lite som skolväsendet och så där. Man börjar ju liksom inte gymnasiet, man börjar i första klass i grundskolan istället. Så man måste, så att säga, lära sig att läsa innan det är aktuellt med så mycket mer. Helt enkelt. Och ja, det är ju som sagt så att det mesta interagerar och det sitter ihop intensivt, och det kommer att visa sig att det sitter ihop mycket hårdare än vad vi svenskar i allmänhet tror. Det kommer att bli klart med en fruktansvärd tydlighet faktiskt. Och det har väl gått så långt så i alla fall till delar kan vi konstatera så här, att den mediala sidan i Sverige då, alltså det som Nigel Farage, han gamle UKIP-ledaren, kallar för västerlandets hårdast kontrollerade medier. Och det kanske är något man ska tänka på i det här. Då, om man då säger så om de svenska medierna, ja, då får vi väl nästan anta att han åtminstone har någon tanke bakom ett sånt uttalande. Och det kan ju möjligen vara det, till och med att det är så på det viset. Och det ska väl kanske vi som svenskar inte
kanske bråka så mycket om innan vi har rannsakat oss själva. Och den här självbildsrevisionen, den kommer. Men det är också så nu med de här medierna att de svänger om då. Och det är som till en konsekvens av att omvärldsutvecklingen ser ut som det gör. Det är inte så att, ja, som företrädesvis då, ja, det är inte företrädesvis kanske, men i alla fall. Trump-administrationen i USA är ju den som står närmast inför en stor förändring då. Hur det nu går hit eller dit då. Men det går inte hit eller dit. Det kommer bara gå åt ett håll, precis som jag sagt, hela tiden. Och det kommer vi naturligtvis vidare i. Men varför gör då svenska medier, varför gör Wolfgang Hansson som han gör nu? Så att säga, ja, ta bort förtroendet. Vattnar ur förtroendet för Nobelpriset i fred eller fredspriset. Det är därför att det är ägardirektiv styrt här och ja, det är vad det är helt enkelt. Och de här ägardirektiven innebär att då har ägarna kanske i sin tur fått direktiv om någon. Och man kan väl säga så här att om nu är vi världens mest hjärntvättade befolkning så kan vi kanske inte lägga det på omvärlden och utbilda oss och sätta oss på arslet och tro att det här löser sig. Det är ju inte så. Utan det här är ju upp till oss själva så att säga att ta tag i och försöka komma vidare så gott vi kan. Och det kan vi. Och inte minst genom den verksamhet som ni bedriver genom att till exempel följa den här kanalen och ja, be era vänner följa kanalen, be era släktingar och vänner prenumerera på YouTube-kanalen, stödja oss på Swish och Patreon och ja, följa karlnorberg.se för fördjupningar till exempel. Och det där är ni ju klockrena på, det måste man ju säga. Det är liksom ingen snack. Och det märker ni ju själva då när någon sticker ut näsan och har en massa synpunkter så kan man säga så här att var det där hon menar med att släppa loss kraken? Ja, men nästan typ. Alltså det. Ja, ja. Men, i alla fall. Och sen kommer det där naturligtvis i kombination med en rad andra grejer som lustiga musikvideos på våra mest kända opinionsbildare som sitter och gör bort sig i tv och töntar till sig. Det där händer inte heller då utan anledning. Och budskapet var väl glasklart då, så att säga. Jag vet bäst, jag vet bäst, jag vet bäst. Ja, hur man nu väljer att tolka det. Men i alla fall, det finns utrymme för olika tolkningar till det där. Och det är alltså ingen slump att just de där blev utvalda. De var mest lämpliga av en eller annan anledning. Och det var inte sångrösten. Det kunde vi konstatera. Och ja, på den bogen är det. Och varför då? Jo, därför att det här är en enorm skapelse, den här djupa staten, det här klustret, det som gick igenom grunden till hur den växte fram under förra århundradet i sin moderna form. Men den är ännu mycket större än vad vi pratar om där. Alltså, men det går inte att brodera ut det för att få det överskådligt. Man måste så att säga börja med kärnan i det här. Där börjar det. Det är det som är, och därför är den föreläsningen bra att börja med att ha i botten. Men intills dess då, fram till det vi håller på med nu innan den här föreläsningen, då måste man ju så att säga ha liksom grunderna till varför det spelar någon roll om man har kontrollen på telekominfrastrukturen eller kraftförsörjning eller vad monetär mekanik är för någonting eller varför den själsliga dispositionen, alltså den emotionella självförståelsen ser ut på ett visst sätt. Vad spelar det för roll för vidare beslutsfattande hos individen och så vidare och så vidare och så vidare. Och mot det sättet som vi arbetade och har samhället arbetat under ja, ett par hundra år eller sådär. Och minst alltså. Och i, ja, i all överskådlighet kan man väl säga så. Men i sin moderna tappning då, under något hundratal år. Och det är väl ganska så klart nu, kan vi säga, att det här har bara en given riktning. I fortsättningen är det sagt, det är helt klart. Men det är mer än bara ganska klart. Och den här katten går aldrig att stoppa tillbaka. Ni vet själva att ni, när ni tänker på det här ur, så att säga, hur ni var för 2 år sedan. Det går aldrig att göra en insikt osedd, en tanke otänkt, en känsla okänd. Har man känt den så har man känt den. Och det är vad som krävs för att identifiera den också. Inte mer så. Och ja, vi kan väl börja på hemmaplan. Vi kan konstatera att det kommer upp, jag har funderat på det
en lång stund, lång stund, när det kommer och sådär, för det här är ganska viktigt och det kommer nu. Och jag provade att göra en liten kedja, det var så där jag hör några nappa, men nu kommer jag gå över lite mer till att lägga kedjor, så sen får ni lägga länkarna själv då, jag lägger spår bara, så får ni se var ni hamnar någonstans i det där. Ericsson, Smartmatic, Verizon, Tieto, alltså Tieto Generator gamla då, och Huffington Post la jag efter fredagsmyset. Och finns en anledning till det. Det här sitter intimt sammankopplat. Och det kom sedermera fram då med de här valfuskhistorierna att det gjorde det också. Och amerikanerna har kommit dit att de har kommit till Verizon, men de har glömt att kolla på, och det kan man ju säga, det kan man ju uppleva, när jag talar om det här nu så kan man ju uppleva, det är ju idiotiskt att inte komma på att man ska kolla vdn liksom, och sen kolla tidsaxeln på vdn då. Alltså det är som vanligt, jag har sagt det här några gånger, jag vet att det kan verka tjatigt, men det är liksom de här perspektiven som är parallella då, ja, och sen är det sekvenserna sen. Om man tar den här vdn så måste man ju kolla hur det här låg till i tiden då. Och nu visar det sig så att den här fina svenska vdn för Ericsson då, en gång i tiden då, på, ja, vad ska jag säga, vi kan säga så här, Verizons nuvarande vd i alla fall, han är svensk, ja, och så kan man ta då och titta lite grann på när han tillträdde då till exempel. Tala inte om vad han heter, för ni ska faktiskt få titta själva. Det är ju liksom det som är själva poängen med de här övningarna hela tiden. Alltså det är liksom, ja, en pedagogisk modell för hur det måste gå till. Alltså det går alltså inte att stanna och sen skylla på alla andra att man inte förstår. Det är ju så. Det kommer aldrig bli något bra här. Helt säkert. Det kommer bli jättedåligt samhälle. Ungefär den utveckling vi har upplevt nu under ganska lång tid skulle man kunna säga. Ju mer passiviserade vi blir, desto dummare blir det, va? Mm. Så det skiter vi helt enkelt. Vi gör inte på det viset. Vi gör på ett annat sätt. Helt enkelt. Och den här Ericsson, för detta vdn då. Han, Westlund. Westberg menar, förlåt. Och han... kommer från, eller han är på Verizon nu alltså. Och man kan väl säga så här att om man, ni kan få en ledtråd i den delen. Kolla på hans, så att säga, hur, när han gick till Verizon, när det var någonstans i tiden. Och så tänker ni efter om ni kommer på något som hände ungefär samtidigt. Så kan man säga. Och sen får ni se dem i världen utifrån det, vad som hände där då. Och se om ni kan koppla ihop det där med till exempel Venezuela. Och till exempel Lord Malloch Brown, till exempel. Och se om ni kanske hittar till och med Carl Bildt i det där. Och så vidare. För en sak är säker, ni hittar Dominion eller Venezuela. Och då kan man först som sist säga så här lite elakt då att... Ja, men det var väl tokigt att man använde Dominion för att Hugo Chavez skulle komma till makten och bli en fruktansvärd diktator. En av rätt många som använder sig av Ericssons system för att kontrollera sin befolkning. Det kan man ju faktiskt säga så, men det är ju väldigt märkligt då samtidigt att en sån fruktansvärd och hemsk diktator inte kommer på att han faktiskt borde ha kontrollen själv på landets centrala nervsystem, alltså telekominfrastrukturen eller då landets kraftförsörjning. Hur kommer det sig att han inte kommer på en sån sak? Men det blir rätt givet vem egentligen som håller i vad här. Och vem som ändå håller på med utveckling av programvara i olika sammanhang för avlyssning och annat sånt. Kan man ju säga så här. Ja, rigga grejer helt enkelt. Och det är en tanke man ska ta med sig i det här. Och sen kan vi väl kanske då, ja, vad ska jag säga. Någonstans nu också så... Om vi kopplar tillbaka till den här föreläsningen så kan vi säga så här, för den här frågan har varit uppe då, att det är alls ingen konspiration med de här systemen. Och det är ju så där som man tänker sig, fan, är det värt att börja ens liksom? Ja, men det är ju alltid värt att börja egentligen, för det måste, gör man de här diskussionerna öppna på nätet, då får man i alla fall ett pedagogiskt exempel av det här. Och man kan säga så här, nu
tjatar ju om det här i 1000 år, va? Så det kanske ingen som bryr sig snart längre, men ja, jag tjatar väl till dess då, till jag verkligen märker att ingen bryr sig längre. Och det vore väl gått så, för då kanske inte flera har förstått i alla fall. Men om man säger så här, att införandet av Bank of International Settlements, den innehöll ju en del grejer, till exempel då som, ja, står i den här Felix Sommares bok då om, ja, i Tyskland det händer då, svenska heter den. Och den här diplomaten som får frågan, nationalekonom som diplomat, som får frågan vad är det som måste hända för världsekonomin ska hända, eller vad, hämta sig igen då. Och då svarar han så här, det är tre saker då, det här svarar han då 1931 då, och att de här tre sakerna är då att det tyska banksystemet måste reformeras. Ja. Och det brittiska pundet måste släppas från guldet. Mm. Och tändstickskungen Ivar Krygers imperium måste försvinna. 32 var han tillbaka igen. Samma plats. Och han var från Schweiz, den här killen. Och fick då frågan igen om han stod för det här. Det gjorde han absolut. Och ja, då hade ju liksom de två av dem där hade i alla fall kommit en bra bit på väg. Och den tredje visste man väl inte sådär riktigt, va? Ja, men hans var stenhård, det kommer att hända liksom. Ja, och några veckor senare så händer alltihopa. Sådär, han var lite framsynt den där, skulle man kunna säga sådär. Han hade liksom räknat ut det där, kan man säga, eller visste om att det skulle ske, kanske rent sagt. Och så kan man säga så här, att vem reformerade det här tyska banksystemet? Jo, han hette Marcus Wallenberg. Mm. Och vem tog hand om telekominfrastrukturen efter Ivar Krieger? Det gjorde också Marcus Wallenberg. Mm. Och det brittiska pundet blev av med kopplingen till guldmyntfoten, och det blev guldmyntfot istället. Det var inte så att de inte fattade vad konsekvenserna av att ha enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som betalningsmedel, vad det skulle föra med sig för något. Det är klart de fattar. Men de är inte dumma i huvudet, eller? Även om inte så många människor i en befolkning, så några finns det alltså som fattar. Ja. Och det räcker ju då, i så fall. Ja. Och det lyckas de införa det här. Och som jag sagt, återkommer, för det här inte ska skena då. Då kommer han med skitiga vingarna då, Roosevelt, och han inför den här Glass-Steagall. Och det är ju en bromsmekanism mot, så att säga, skuldexpansionen och ingenting annat. Och det i sin tur, ja, vad ska man säga, annars hade det skenat totalt, för att bli skuldmättat långt tidigare. För det var, och så fick man, där fick man alltså inte blanda investeringsbanker och in- och utlåningsbanker hur som helst. Men det här har ni hört mig säga massa gånger. Och sen är det lite komiskt så där. Långt senare då, typ 1992. Alltså man visste 31 redan, och 32 när man så att säga gick i högre fart med det här. Man visste då vad som skulle bli konsekvenserna av det här. Det var man medveten om, alltså så. Och därför måste man ha någon form av planering för de här grejerna. Så att när Roosevelt sitter ihop med de här på de här bilderna med det här gänget, det är liksom ingen tillfällighet. Han var med i den här planeringen, helt enkelt. Mm. Och då kan man säga så här, 1992, då hände ju någonting. Då var det ju liksom, ja, en attack mot de fasta växelkurserna. Det känns lite grann igen bakifrån där vid 31 när han uttalar sig här till Felix Sommare. Och fast då var det ju bara växelkurser. Då var det, alltså så här, guldet man, som man sa, var en hemsko för tillväxten som krävdes i den reala ekonomin då, för att människor skulle få det bättre, sa man då. Men det här gick ju aldrig ut på, de här systemen gick ju liksom aldrig ut på den viljan eller den viljeriktningen. Det gick ut på att de som hade systemet och skapade systemet skulle berika sig själva allt mer på allt fler människors bekostnad. Det var vad det gick ut på. Så 1992 så införs två valutaattacker av en herre som heter Jörg Schwarz, eller George Soros då. Ja. Och det får till följd att den här växelkurshistorien spricker. Valutorna blir flytande, kronan och pundet. Och där kan man nästan säga så här, där har Karl Gerhard en poäng alltså. Den bedårande rubel, fast det gällde ju tidigare då, bedårande rubel, den föll under jubel från kronan och pundet, förregnade på Fons, droppade på Pettersson, var det inte, utan det var förregnade
i City, så droppar det ut i Nordström, tror jag det. Ja, i alla fall. Guldregn över stan, kan ni lyssna i första versen. Och det där är lite speciellt alltså, för vem som ligger bakom George Soros. Det börjar ju allt fler förstå nu. Det där är ju någon form av finanstorped och ingenting annat. Han hade alltså kvantumfonden hos SEB också under någon period. Det finns det folk som vittnar om. Och man kan väl säga så här, om nu den här gubben som har SEB heter Wallenberg. Det är liksom samma familj, samma företagsgrupp som det var redan på 30-talet. Och som visste hur det här skulle gå. Det finns ingen som helst risk att det fanns en strategisk planering bakom det här. Hela utvecklingen framåt. Ingen alls fanns det. Det var bara rita, gissa, spring. Visserligen kan vi sitta så här efteråt och räkna ut det här. Och säga att ja, det kan ju vara så att någon förstod. Men är det verkligen säkert att de var så dumma så att de inte förstod? Ska man helt förkasta den möjligheten? Utan bara så där. Och tänka efter det allra minsta. Nej, det ska man faktiskt inte. Det är rätt dumt. Och sen är det bara att trockla vidare ut från det här. Det är inte svårare än så. Förstår man det så kan man förstå rätt mycket annat också. Vad som måste hända ur geopolitiska skeden och så vidare. Beroende på hur det valutafinansiella systemet mår. Ur ett skuldmättnadsperspektiv. Politiken måste ju liksom ställas efter det. Och därför har man de här olika implementeringsorganisationerna. Man släpar in politiker och andra tjänstemän då, som får leka med i det här en stund. Och få lite pengar. Men någon makt, det får de fan inte. Ingen alls. Någon kanske möjligen lyckas brytas in på något vis. Men inte i någon nämnvärd omfattning värd namnet. Det är helt säkert. Och det här håller på att brytas upp i miljoner delar, höll jag på att säga. Men bra mycket mindre delar i alla fall. Den unipolära ordningen håller på att bli multipolär. Och det är det vi står inför. Och eftersom vi utgör kärnan i det här spektaklet. Det är ju inte så där att det är svårt. Men han var väl ändå rådgivare åt Hjalmar Schacht för att reformera det tyska banksystemet. Det är ju ingen som förnekar. Han fick tyska örnens kors av Hitler 42. Jag menar, det är väl ingenting att diskutera om. Det finns inget att prata om på det viset. Och om de sen lägger olika lager eller byter gubbe, Jakob gör Markus och Markus gör Jakob och så vidare. Det är ju inte ens skillnad fram idag. Alltså. Man kan ju nästan säga att den här larviga grejen med namnet är för att omvärlden aldrig ska ifrågasätta någonting. Och Investor går ju inte att googla på engelska till exempel. Det kanske ni har tänkt på. Ni hittar liksom inte Investor då. Det är ju en tanke bakom det också. Till och med i-et är litet. Informations-i-et har de som logga. Alltså det här är människor som tänker efter. Helt säkert. Och jag kan säga det först som sist eftersom det börjar svampa upp sig nu. Såna här. Ja, det är religiösa grejer och det är politiserad religion och sånt här som styr. Nej, det är det inte. Funktionen av en enskilt kontrollerad räntebelastad skuld har ingenting med religion att göra. Punkt, jävla slut. Religion är ett verktyg, ett medel som kan användas för att hålla den här funktionen igång. Och ingenting annat. Och det har aldrig varit på något annat vis på den här sidan om 1931. Men jag kan säga så här, ränta och skuld fungerade även före det tillfället. Men då reglerar man det här hur det skulle fungera globalt. Det var vad som hände. Och det var till och med faktiskt, hur otroligt den kan låta, så var det faktiskt folk som förstod den saken. Tada! Ja, men så då. Och ja, för att hoppa framåt då till idag, det var lite grunder så där kanske. Ja, och det kan ju vara så att det har kommit rätt mycket nya nu, det är vi rätt medvetna om. Sådär, så det kan vara lite bra ändå då. Vi tar lite back här då på myset. Och det här styrs genom juridik. De juridiska systemen anpassas naturligtvis för att matcha det här systemet, inte för något annat. USA har den fördelen att de har en amerikansk konstitution som faktiskt i alla fall inte till alla delar är ägnad att just bevara den här typen av system.
Och därför har de också inte samma korruptionsnivå institutionaliserat, men man ska heller inte underskatta graden av korruption där. Det har vi tydliga belägg för, alltså, men vi kommer tillbaka till det. Det här blir ju kanske inte det kortaste myset i hela världshistorien, det har jag en känsla av. Hur som helst, och där har man då maktdelningsprincipen, vilket vi naturligtvis inte har här i kärnan, alltså i Skandinavien. Ja, Sverige, Danmark och Norge har ju monarkier, av någon anledning. Och vi har ju vår så kallade folksuveränitetsprincip, vilket då är en princip som går ut på att folket inbillar sig att de har någonting att säga till om, medan de i verkligheten har ingenting att säga till om, eftersom ekonomi är styrande. Och det valutafinansiella systemet är pengarna alltså. Och de sköter bankerna. Så det är inte så mycket att ge för det. All offentlig makt utgår ifrån folket då. Det ger, ja, ett där då. Det spelar kanske ingen roll nu. Men i alla fall, det är klart dags för många nu att börja tänka lite i vidare banor än tidigare. Det går inte med bara tv-programmen. Och den maktdelningsprincip som råder annars då, det är ju den verkställande, dömande och lagstiftande då. Och de har då en kontrollfunktion gentemot varandra. Och det är sådana här grejer som man måste börja tänka på. Här i Sverige är det ingen som tänker på de grejerna. Och det är ju, kan man ju säga, lite signifikativt då, därför att svenska jurister är inte exakt kända för att ställa sig upp och kriga mot systemet. Och det kanske man kan se så här, att beskrivande för det här, det är väl så att säga, ja, utvecklingssituationen för jurister i de baltiska staterna. Det är en sån grej man ska tänka på i de sammanhangen. Det är viktigt. Och där ska man tänka på att de här juristerna i Baltikum, de är inte till någon ringa del utbildade ett juridiskt system skapade av en viss given finansfamilj, eller så att säga, inte direkt i första hand att de själva suttit och skrivit, men så att säga, det finns ett uppdrag till jurister att göra det där, och det har de gjort. Ja. Och därför ser det ut som det gör. Såklart. Och då kan man kanske som svensk tänka sig ställa sig frågan, men de har ju funnits här lite längre än från typ 90-talet som det gäller där. Då finns det ju en ganska så stor risk att det här systemet är något mer homogent korrumperat, helt enkelt. Ja, och det är väl det vi försöker berätta då med våra omskrivningar och så vidare, som ni ska försöka tänka igenom då. Och det är ju lite sådär halvbistert, men det är svårt att se att monarkin har så lång tid kvar. Faktiskt, det tror det var rätt givet i de här sammanhangen. Och att det är korrumperat på alla håll och vis, det är ju givet också då. Vad ska man göra, som jag sagt tidigare? Ska man hålla på med penningtvätt och i den skalan på tusentalet miljarder och så vidare, då vill det fan till att man har Ekobrottsmyndigheten i ryggen alltså. Och att Ekobrottsmyndigheten är så framgångsrik, det gör alltså att den amerikanska nuvarande säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien kommer till Sverige och säger att det här gäller det svenska rättssystemet. Ja, det är en av de sakerna som gör det. Helt säkert. Att sen den amerikanska Security Exchange Committee, där SOC, SEC, ja, dömer ut böter till Ericsson och så vidare och ställer ett krav att amerikanska justitiedepartementet ska ha full insyn i all Ericssons verksamhet. Det i december, eller november då, 2019. Det är en sån sak som spelar jättestor roll i de här sammanhangen idag. Och det är viktigt att komma ihåg, och det här gäller tidsaxlarna igen då. När händer vad i de här sammanhangen, med till exempel valfusket i USA? Och man kan säga, kan vi väl säga nu då först som sist, att det här när man så här, tar befälet över, eller tar kontrollen över Ericsson, så innebär ju det också att det begränsar ju Ericssons, så att säga, handlingsfrihet. Hur mycket dumheter kan de hålla på med egentligen?
Och om man har pressat på Ericsson med något så otrevligt i andra ändan så att de väljer att gå med på den här företeelsen, då är det något väldigt otrevligt alltså. Det kan vi vara helt säkra på. Men det gick de ju med på då. Och det lär ju inte vara det enda de har gått med på, om vi säger som så. Helt säkert. Och om vi då kommer in på det här, så kommer vi in då på det här Dominion och så vidare. Och kopplingarna till Sverige är ju inte direkt ljusårsvida. Det är de inte alltså. Det går ganska snabbt om man tar en Malach Brown till exempel. Han sitter i styrelsen på Open Society Global. Där sitter Daniel Sachs också. Amerikanerna har ju kommit fram så de är framme vid Malach Brown. Men de har ju liksom inte fattat det här med... Ja, och så sitter George Soros i den här styrelsen. Då har de har Malach Brown och Soros, tänker de så här. Och tänk inte på att de faktiskt måste ha en telekominfrastruktur också. Som de själva kontrollerar. Det spelar ingen roll i USA att både Donald Trump, Mike Pompeo och Robert O'Brien står och säger så här att Ericsson, det är ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Det fäster inte, de tänker inte att det är så viktigt. Och här har det också varit lite grann så, inte så lite, så kanske till och med ganska mycket så fortfarande. Men det börjar i alla fall här, lätta här, eftersom vi tittar och gör den här föreläsningen till exempel, så kan vi visa att det är ju liksom samma gubbar här hela tiden, det är samma Dall i CIA, det är samma som sparken av Kennedy, det är samma som sitter i tillsynsutredningen av mordet på Kennedy och så vidare och så vidare och så vidare hela tiden fram till idag. Det är liksom samma hela tiden, och det här har ju växt något fruktansvärt kan man säga. Och om man tittar då på Verizon och vad de bedriver för verksamhet och omfattningen av verksamheten, det är ju fan fullkomligt häpnadsväckande. Och det är samma sak i den andra änden med Kina. Man får på något vis en uppfattning om att det här skulle vara något litet. Då ska man tänka så här att ja, men om vi nu har kommit på att den här ambassadören då, han som var första kinesiska ambassadören här i den här delen av världen då, han var ju kompis med Myrdal och sådär. Och han blev ju sen försvarsminister. Och sen fick ju då, precis som konstiga grejer, han är, ja, Kina var ju hård diktatur och de här grejerna. Och, men det spelade tydligen inte roll, så stor roll i de sammanhangen. För han såg ju till att Ericsson fick ju då installera AXE-system i Kina. Han var då, ja, det här är början på 80-talet alltså. Men det är inte trovärdigt att en försvarsminister gör något sånt. Utan att det här, och det där så att säga, när det var klart så spelar ju inte resten så stor roll, för då har de försteg på affärerna alltså. Det är ju det första som händer alltså. De kommer göra rasande bra affärer under väldigt lång tid, och det kommer, ja, då tar de den, alltså då är det industrispionage och så vidare i full fart som gäller för att bygga upp det så, och sen är det lugnt, kan man tagga ner det om man nu har, ja, läggning för det, men det verkar de inte, utan de kör ju på liksom så och har gjort det. Och hur som helst, Malach Brown och kopplingarna till Daniel Sachs är ju liksom inte skitsvåra. Nu har de väl plockat ner den sidan. Men ja, det finns ju miljoner skärmdumpar på det här, så det är ju inte mycket att be för. Och ja, Sachs där, han driver då lustigt eller ironiskt nog någonting som heter politikerskolan här. Det går att googla på fortfarande, det är jag säker på. Och då kan ju vän av ordning undra då, om man bedriver en politikerskola då, vad är det för typ av sinnelag på de politikerna då? Och då menar jag naturligtvis inte partifärger, för det har de här fattat för länge sedan. Och de lider inte av religiösa vanföreställningar heller. Inte varken Daniel Sachs eller familjen Wallenberg. Helt säkert. Sen det kan ju vara så att en eller annan möjligen eller möjligen inte håller det som kuliss då, så att säga, för att slippa angrepp. Men det är inte riktigt samma sak. Utan det är något helt annat faktiskt. Och amerikanerna börjar så att säga se att det här vecklar ut sig. Men de glömmer detaljen med att de faktiskt måste ha en telekominfrastruktur. Men nu var det ju så påpassligt av Donald Trump och William Barr att man tog faktiskt hand om den här då i november 2019. Och det kan man säga är en rätt så stark brytpunkt i den delen. Och
om de inte hade gjort det, kan vi säga så här, då hade det inte funnits någon chans att köra de här processerna för Donald Trump nu. Och det här, som jag sa först där i inledningen, så är det så att gummi träffar asfalten nu, och nu börjar hjulen rulla lite lutar på allvar. Ordentligt alltså. De stora hjulen börjar rulla på allvar. Och precis som vi också har sagt, så kommer det handla om att det är utländska interferenser i det amerikanska presidentvalet. Och det kommer inte finnas en enda demokrat som tycker att det är någonting vi ska strunta i. Och för att föra smärta till skadan, så är det ju faktiskt så att ett antal demokratiska senatorer har tagit upp det här under 2019. Just den här frågan med Dominion, varav Elizabeth Warren är en. Och jag tror att faktiskt man kan ge henne så mycket heder utan att synas, så att säga, att hon kommer faktiskt stå för det. Och det kommer finnas fler som inte heller är beredda att låna sig till valfusk och den här djupa staten historien. Den här strukturen är döende. Punkt slut. Den håller inte inifrån. Det här är naturligtvis ingenting man gör från höften. Det har ju krävts en grannlaga strategisk planering. Den har tagit lång tid att göra. Det är helt bombis. Och man har inte glömt bort Sverige i den delen. Men här är det som sagt så illa ställt att vi måste reda det här själva. Det är liksom inte trovärdigt att det kommer ett gäng småskollärare här från USA och ska börja utbilda och se hur det har varit i vårt eget land. Det kommer aldrig fungera. Utan det blir upp till de instanser som har ställt till det att börja reda i det här. Och sen blir det naturligtvis upp till resten av befolkningen då att förstå att ja, men det här är ju konstigt. Varför har ni sagt så här tidigare då? Om ni säger så här nu, menar att ni inte förstod det? Eller möjligen kan det väl vara så att ni var korrumperade. Sitter ni på den bättre eller vinnande eller förlorande sidan i det tidigare samhället, tycker ni själva? Det är liksom det, ja, den avvägningen man får göra i det läget. Och här då, det här har inte slagit igenom riktigt efter förra myset då, men det kommer ju nu, för nu går det fort alltså. Och man kan väl säga så här, Trumps sista livlina har brustit. Kan försöka sätta avtryck inför 2024. Ja, han vill inte tro att det är så illa. För antingen var det ju så här att amerikanska valdata hamnar i andra länder. Av en eller annan anledning gjorde de ju det. Ja, och det är fel. Punkt slut. Både i den där är det fel. Du behöver inte gå och dra det längre än så, det är bara det. Datorerna från Tyskland finns. Med innehåll. Det är saklig grund. Så enkelt är det. Och som sagt, vi får väl anta att olika journalister börjar bli medvetna om vad de har skrivit och har gjort. Och ja, det är ju upp till alla att förlåta sig själva. Och det är väl inte kanske så här skittroligt att vi från svenska journalisters sida med sin ganska mästrande inställning får se några, så att säga, stora bikter eller bekännelseutövningar. Det kanske inte är så. Det kommer nog ta en stund till. Men vi kan också vara säkra på så här, att det här kommer ta slut nu. Och de kommer att få stå till svars för vad de har gjort. Så att det blir balans i det här systemet själsligt i det här landet. Det är helt säkert. Men för man kan säga så här, att det kanske, om vi skulle ta det rakt och vi klippte bara så här. För det första skulle det bli kaos, för folk fattar ingenting av det som händer. Så är det också. Och sen då, när de börjar fatta, vad blir första reaktionen? Ja, då sätter vi oss i samma båt igen. Helt säkert. Nackar ska rulla. Kommer inte vara någon bra grej. Det kommer inte vara någon bra grej, faktiskt. Hämndlystnad är ingenting som bygger för framtiden. Hämnd föder hämnd. Så är det bara. De är också barn som blir ledsna, om de begriper något eller inte.
Det är ingen som dör. Då var pappa dum. Han gjorde jättedumma saker. Det är rätt åt att de tar liv av honom. Det händer inte. Människan ser inte ut så. Och det måste man tänka på också nu. Det här ska vara ett samhälle som byggs för att vara långsiktigt hållbart. De måste kunna förlåtas. Frågan är på vilken nivå de kan förlåtas. Det beror naturligtvis på hur mycket de bidrar själva till att skapa vilja till förlåtelsen i det här. Det är ju deras vändning som är deras räddning. Alltså låter de hela befolkningen käka upp sig kunskap och medvetenhet ända fram till de stora, då kommer det bli jävligt konstigt sådär alltså. Det är också ganska så säkert. Och ja, ett bryskt uppvaknande kommer till Europa naturligtvis. EU är ju vad man kan kalla för en konstruktion av CIA, underrättelsetjänstkollektivet. CIA är vad det är, med de syften det har haft, och vi har gått igenom det. Ni kan titta på föreläsningen igen. Det går nog ganska bra att titta på den flera gånger faktiskt, för det där innehåller lite mer än vad man tror. Så slå gärna på de här namnen också, för det står rakt av. Det står nästan, ofta står det på, till och med på Wikipedia tillräckligt mycket för att man ska se liksom, ja, men det där är uppenbart. Det finns nästan alltid något litet namn i blått där som du kan klicka på, så hittar man något nytt. Titta där, ja. Ja. Och så nära ytan har alltså kommit upp nu. Det här gick ju att hålla ihop lätt då på 30, 40, 50, 60-talet och så vidare. Det var ju inget, fanns ju inget sånt där. Skulle man veta någonting om någonting då fick man ju liksom åka flyg och buss och gå och så vidare. Man kom till ett litet bibliotek någonstans där det möjligtvis fanns en bok då och så vidare. Det gick inte. Det är en enorm skillnad. Det går inte ens att jämföra på det viset. Och ja, det är väl lite brutalt helt enkelt det som kommer ur ett psykosocialt perspektiv, och svensk massmedia kommer att dö i sin nuvarande form helt säkert. Kanalerna som sådana är naturligtvis fullt brukbara. Ingen snack, TV är ingen dålig grej om den används till rätt saker. Så är det ju. Det är klart att folkbildar man åt rätt håll genom medierna istället för höll på med opinionsbildning och vilseledning, då skulle man ju kunna göra det här på nolltid. Det är ju bara så. Slopar man fördumningstv:n och hade folkbildning med det här mediala trycket, ja, då skulle det inte ta lång tid. Då skulle det gå fort. Och det är kanske så tankeriktningen ska ligga. Inte ens bara kanske. Just nu har vi ju inte de möjligheterna, men det är kanske någonting vi ska sträva efter att få. För nu kommer svenska massmedia må vila i frid som till en följd av karma. Och ja, det händer ju, den här beslagtagna datorerna i Tyskland. Vi är väl inte helt, det är inte helt utan att vi tror att de, så att säga, FBI ska ju användas för att hålla, så att säga, den interna situationen under kontroll i USA. Det är världens största utredningsenhet. Och den har jättemycket muskler. Och den är helt säkert inblandad i det här förloppet som nu pågår då med, ja, Director of National Intelligence då, John Ratcliffe, och William Barr med sitt justitiedepartement. Och sen finns det några andra såna här cybersecurity-grejer. Den här som man tillsatte för att hålla koll på valet, den kan vi nästan anta var en, så att säga, maskerovka. Därför att han går alltså ut och säger då att det här sköttes jättebra. När halva jordens befolkning redan har sett att det gjorde den inte alls. Där någonstans gick det liksom, där vände det. Det kunde alla se, helt enkelt. Och varför måste man då göra på det här viset, den här långa takten? Jo, därför att det är precis som med de här domarna och de här som godkänner det här valresultatet. Det kanske är oerhört svårt att visa
att de med uppsåt, alltså med medvetenhet om grunderna till sitt beslut. Det, kan man inte bevisa det, då sitter man ju där. Men man kan i alla fall konstatera att de, har de fått ta beslutet. Ja, och sen kan visa lite grann bara i alla fall. Ja, då sitter de i en värre situation. Och nu handlar det ju mycket om att, ja, så att säga, klarlägga hur omfattande den här institutionaliserade korruptionen faktiskt egentligen har varit under den här valprocessen. Och det här är ju ingenting som slutar med det. Det här är ju liksom enormt stort i USA till exempel. Det gäller ju både senat och kongress naturligtvis. Och det här kommer hålla på i hur lång tid som helst. Och detsamma gäller naturligtvis i det här landet. Och vi får ju vid gudarna hoppas nu att tillräckligt många, i alla fall inom en väldigt snar framtid, förstår att, alltså, in i Rosenbad, där kom, det heter till och med Rosenbad, man undrar liksom, ja. Man kommer inte dit in utan att vara, så att säga, del av en institutionaliserad korruption. Sen må det ju vara medvetet eller omedvetet, det blir liksom inget bättre av det. Det blir samma jävla vilseledning i alla fall för befolkningen. Oavsett om den som håller på med det där begriper eller inte. Det är ju definitivt inget fribrev till att fortsätta i den verksamheten. Det kan man ju säga i alla fall. Det är tvärtom i det. Ingenting annat. Det finns inte, de har diskat sig genom att vara med i det här. Antingen de förstår vad det är de har varit med i eller inte. De är direkt olämpliga. De har inte moralisk kompass för att hålla på med det de håller på med. Det är uppenbart. Det är enkelt. Och ja, det är stora bedrägerier det här. Alltså. Det gäller ju hela jorden helt enkelt. Och de här kopplingarna är helt makalösa hela tiden. Och George Soros kopplingar till de här röstbolagen, de är vad de är. Moloch Brown är vad det är. Daniel Sachs är vad det är, med sin syster Fanny där som är gift med Marcus Wallenberg, och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Så håller det på så här. Och Investors roll i det här kopplat över, ja, Tieto och sen över till Verizon och så vidare och så vidare och så vidare. Och sen ska man ha klart för sig då att de har förstått vikten av att verka utan att synas. De, om faktiskt några på den här jorden, borde faktiskt förstå det. Om man säger som så. Det är nog inte bara för att vara lustiga. Och därför har de också förstått det här med det som kommer fram nu. Varför kan man inte se vilka som äger det här Dominion för? Nej, vad kan det bero på? Det är så alltså. Det är bara liksom så. Men tack och lov så är det då, finns det en massa skatteparadis. Det är ju inget tack och lov förut, men nu är det tack och lov faktiskt. Och nu finns det skatteparadis, och där finns det amerikanska skattemyndigheter som får titta, och det har de gjort. Helt säkert. Helt säkert. Och dessutom så är sen i november då Investor tämligen lamslaget. De har en fallbil över skallen som heter duga. Och tänker inte mopsa så där särskilt mycket. Och som alla har sett så sattes Jacob Wallenberg i självkarantän. Av någon anledning. Och det behöver kanske inte vara så mycket mer än det. Och sen att det inte blir interferenser från deras sida i de här skedena som senare kom då. Och ja, Antifa, BLM och allt det här som vi ser som politiska utspel, det är riggat. Och det är inte utan att ibland slås av tanken då, hur skulle det här egentligen ha sett ut om inte allt det här hade funnits? Hur mycket tid skulle finnas disponibelt? Och så vidare och så vidare. Så i det stora hela är det kanske inte egentligen så mycket som blir som det har varit nu. Vad som kommer. Men det här måste ju, så att säga, det måste ju tas stegvis. Det här går inte att ta i
ett stort sjumilakliv, då kommer det bli en massa väsen och folk kommer inte förstå någonting. Det är precis som att förstå de här resonemangen. Det gäller ju liksom så att har man inga grunder för det här, då är det tjurigt alltså. Och ni är väl den kategorin människor som följer det här, som ska göra det jobbet helt enkelt. Vilket jag tycker låter tilltalande, så slipper jag. Nej då, utan jag står på. Men hur som helst, nu måste vi ta tag i det här ordentligt. Och vi får ju som sagt, ja, eller som jag sagt i 100 år, den här kommer rulla in i Sverige från omvärlden. Och det behöver vi kanske inte diskutera, att det är inte vår svenska inrikespolitik som verkar oroa de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna i någon större omfattning. Och även om man så att säga försöker vända på kuttingen då från det hållet och försöker göra det till det, man säger till exempel så här att ja, men nu finns det, ja, på, jag kommer inte ihåg vad de drog till med, men om det var för på 70-80-talet, det var nog 10 000 galna islamistiska krigsberedda begreppen också, det är helt morsas, men ja, man får ta det för vad det är liksom. Men redan där vet man att det är liksom ingen koll alls. Ja, och hur som helst, de här jättekrigiska islamisterna då hade nu, har nu då till dagsdator utvecklats till att bli 100 000 stycken då, enligt någon okänd källa då, så här, anonym källa. Och ja, och du, det är ju ren skräckporr och ingenting annat det här. Det finns liksom ingen möjlighet att hålla logistik då för storleksordningen, ja, ja, 13, eller ja, vi säger så här då, 12-13 brigader då, av gamla svenska armébrigader så här. Och sen är ju, det är ju liksom rena personalen då, så ska man då någonstans också försöka få ihop en så här underhållslogistik till det här. De ska ha fordon, de ska transporteras, de ska vara tränade, de ska liksom kunna utföra uppgifter från regional nivå och uppåt helst också, de här då. Och om de är så här många, det är ju liksom ingen idé att släppa dem där lösa en och en, det kommer inte hända någonting någonstans liksom. Det där är ju bara trams och ingenting annat. Alltså det måste finnas, om det ska bli krig, någon form, någonting som man kan kalla för krig, det fria kriget, ja, men då är ju alla slår ihjäl alla. Och då spelar ju knappt färgen på om de här är från Mellanöstern, det spelar väl ingen roll. Det här fria kriget blir ändå om inte vi rycker upp oss. Helt klart. Men då tror jag att det ska bli något inbördeskrig som är två relativt jämbördiga parter som kan planera och utföra strategisk verksamhet på i alla fall regional nivå. Det kommer ju inte att hända ens. Bara de ska komma i Toyota-bilar med vita gymnastikskor och med flakmonterad KSP, det kommer ju, va? Mm. Jag menar, hela världen har ju ändå kommit på att nu, de jävla Toyota-bilarna alltså, det är något skumt med bara dem. Hur fan gick det här till? Och här har de ingen irakisk ambassad och hålla på att flyga in materiel till. Det finns inte. De har ingen telekominfrastruktur som går att använda på det sättet. Så det kan inte hända. Rent praktiskt, det går inte. Och att man då kommer och så att säga proklamera för det här som en ändå föreliggande risk, det säger någonting om uppsåtet. Det är vad det gör. Det här handlar om upplysning om tingens ordning och förhållanden i sak. Det finns personer, det finns tidpunkter och det finns utvecklingsförlopp. Det är juridiska eller fysiska personer. Det är inte svårare än så. Det behöver inte dras till de här kulisserna som är till för att upprätthålla det här. Och när folk ändå väljer att göra det, då, ja, du säger det, ja. Vad kan det bero på då, tror du? Och så vidare. Och i USA så blir det ju naturligtvis, det är ju alltid lite större där då, man säger. Och nu börjar det bli riktigt dumt alltså i det här valet då. Nu går ju de här in idag då.
de här anmälningarna. Och där är det ju någonstans så här också att svenska medier, ja, jag vet inte om det liksom lider av ett svårt självförakt och sådär. Det är klart de gör det på riktigt också sådär, men om man ska vara lite sarkastisk så är det ju definitivt så också. Och då kan man ju tänka sig så här, men det är ju inte så vanligt att fram med bevis står det ju liksom överallt på sociala medier också då, så här, bland den här Viva La Resistance, de här människorna. Och det är ju svårbegripligt att tro varför man ska framlägga bevis för någonting i medierna, eller framförallt till medier då. Och sen ska man dessutom förvänta sig att de här medierna, som ändå i dagens läge kan utmålas som ganska så partiska, skulle man kunna säga, för att vara lite återhållsam, så, och tror då liksom att vad skulle anledningen i så fall vara att framlägga någon som helst form av bevisning till de här som står och skriker på bevis? Av vilken anledning? Det är ju bara så. Jag menar, det är ju direkt så att jag misstror det här. Ja, och därför finns det en juridisk och rättslig möjlighet att få en prövning av de här grejerna. Det är väl inget att gnälla om ens. Precis som jag sagt hela tiden. Visar sig sen den här rättsliga prövningen och de här rättsliga efterspelen göra gällande då att Donald Trump har förlorat det här valet, då är det så det är. Varken mer eller mindre. Men som sagt, det här kan ta hur många vägar som helst. Men vi kan vara helt säkra på att alla vägarna leder till att den djupa staten kommer att försvinna. Med eller utan Donald Trump som president. Helt säkert. Om han blir president efter det här, vilket han med all sannolikhet blir. Ja, då är det så att han har ju en tillräckligt bra strategisk planering också. Det är jättesvårare än så. Faktiskt. Och 3 miljoner döda röstade alltså i en stat. Eller om det var totalt, spelar kanske ingen roll. Hur som helst, det var ju 700 eller det var 300% på något ställe också. Det är ju jättesvårt det där när det är, ja, 100% är ju vad det är liksom. Och när det är 300% som har röstat, ja, då är det ju liksom så. Bara. Och som vi sa från början då, det här handlar ju liksom, ja, det är panik alltså. Och de kan inte gärna ha trott att man skulle kunna heller. Man har förstått att det kommer att rulla lite lutar. Och det har varit i säcken när det kommer på sig. Det är liksom inte bara jag som kan räkna ut det här. Det finns några till faktiskt. Det är jag helt säker på, även om jag kanske inte träffar så många sådär. Jag tror det finns en del utomlands i alla fall och som hanterar de här typen av frågorna tankemässigt. Alltså det är inte skitsvårt att se. Och däremot så kan man ju säga så här, och det kan jag ju vända på och säga så här. Jag är säker på att strategerna i Trump-administrationen har fullständigt koll på situationen runt Värdesson och den historiska utvecklingen där. Och det har varit en ganska så stor parameter i de här. Det här är alltså det näst största IT-företaget eller telekomföretaget då i USA. Och det är det enda som är registrerat både på den vanliga börsen och på Nasdaq då, som kontrolleras av Investor då genom sitt eget ägande och ägandet som Förenade Arabemiraten har. Så. Och teknologin kontrolleras inte av Förenade Arabemiraten. Det säger som så i vanlig ordning. Fall någon som trodde att de släppte någon över bron, så gör de inte det. Nej, men lite aktier får de i alla fall äga. Det är ungefär som när Volvo gör ett samarbete med Daimler och inte fan behöver de bre kineserna om lov för det. Det säger de själva störst i intervjuer i tidningarna. Nej. Behövs inte. Och gubbarna, de kineserna, de sitter också i de här bolagen som håller på med det här röstfusket. Men det som sagt, de bara sitter, alla de här människorna, det är ju som jag sagt hela tiden, det är ett ganska litet kluster. Men de känner inte varann. Och den här, en av de allra rikaste kineserna där, han gjorde märkligt nog karriär ekonomiskt på att registrera ett bolag på just Nasdaq. Och så vidare.
Och sen gick det bara bra för honom då. Det här i USA börjar ju redan när Donald Trump tillträdde och tidigare än det. Det ser man på när Investors vd avgår och dyker upp på Verizon då, eller Verizon kanske det heter, jag vet inte. Ja, och jag tänkte på Horizon, kanske det blir Verizon. Ja, om det blir Verizon, det vet jag inte faktiskt. Och många tycker då att Lord Malloch Brown är den brittiska handen bakom det här. Ja, men nu är det väl inte riktigt så kanske heller. Malloch Brown är väl bekant med Kofi Annan. Kofi Annan, han har suttit på olika ställen. Malloch Brown var en stor förespråkare en gång i tiden för Agent Orange då, som användes i Vietnam och så vidare och så vidare. Det här, det går att dra exakt hur långt som helst. Så att, och vi lovar att vi ska göra det, men så att säga, av tidsmässighetsskäl så går vi inte liksom och vi kan inte köra allt det här på en gång. De här grejerna som jag sitter här och orerar om och i den mån ni orkar höra mig, så är det ju liksom en övergripande grej hela tiden. Sen får man alltså följa Facebook-sidor och karlnorberg.se när man vill ha fördjupningar i det här. Där samlar vi ihop allting hela tiden. Det sitter alltså människor hela dagarna och gör inget annat. Och sätter bilder och kopierar texter och sånt här för att hålla igång det här. Och det är rätt många som lägger rätt mycket tid och själ i det här. Och de förstår vikten av att vi verkligen gör vad vi kan nu. Speciellt vi här i Sverige. Och det är någonting som måste få en större spridning. Naturligtvis är det som att coronavirus hos människan upptäcktes tack vare okänd svensk forskare. Är det någon som verkligen är jävligt förvånad alltså? Att det här då upptäcktes i samband med ett laboratorium i England då, ska vi gissa, eller säga vad det var. Det var Salisbury. Känner ni igen Salisbury från något annat sammanhang? Kanske med kemiska stridsmedel, ungefär sådana där, förresten som Malloch Brown, han höll, var också Agent Orange, var inte det ett kemiskt stridsmedel i Vietnam, det kanske det var, va? Men det har naturligtvis inget samband. Salisbury-virus och möjligt B-stridsmedel, ja, det är vad det är liksom. Och det här går att veckla ut och veckla ut och veckla ut. Sidney Powell är ju inte avpoliterad och Donald Trump funderar på att benåda Michael Flynn, som vet var liken finns gömda. Vi är säkra på att inte hela FBI är i karantän. Det är vi också. Det finns, som de brukar vara noga med att framhålla, och framförallt så tror jag faktiskt det finns en klar poäng med att ha en sån inhemsk organisation som faktiskt håller ögonen öppna efter den här typen av korruption. Alltså, vem vaktar de som vaktar? Det går alltså, FBI ska vara så att säga en fristående oberoende polis som granskar poliser helt enkelt. Och så vidare. Polisen ska inte vara vän med FBI. Och så vidare och så vidare. Det här med jäven är någonting man måste vara vaksam på. Och varför gör man då såna här halvdassiga prövningar? I en del fall bygger det på att man ska så att säga öka takten på att det här tas upp till överprövning eller till någon form av appellationsdomstol, och i andra fall så går det ut på då, när det gäller med fastställande av olika valresultat, så går det också ut på att man så att säga brottet ska bli fullbordat, för då så att säga kan man få en annan påföljd i förhållande till rättsläget då. Och det kommer inte spela någon roll i alla fall i slutändan. Det är jättetråkigt att konstatera för våra svenska
medier. Man säger då i svenska medier då att ja, Putin han är mycket ledsen för det här, för nu kommer ju Joe Biden in i det här. Joe Biden han har annat att tänka på, vi har sagt det miljoner gånger, till exempel att ja, just om verkligheten kommer komma upp i hålen på Estonia, men så att säga en av de här punkterna som kommer att definitivt knäcka omvärldens förtroende för Sverige kommer att bli Ukraina. Och nu visar det sig då att den här situationen i Serbien, den innehåller också sådana här inslag av Dominion. Och ja, det är samma gäng. Och när det gäller Balkan så är det, behöver man inte leta i de här olika samarbetsorganen där Wallenberg sitter med Malloch Brown eller där Malloch Brown umgås med Carl Bildt eller de här. Det behöver man inte leta så långt efter då. Då har vi allt på ett ställe helt enkelt. Det är mycket enkelt. Och Balkankonflikten är ju någonting som ligger i tiden. Och tar man det och jämför med vad Kofi Annan höll på med. Första gången det var rörigt på Balkan och andra gången det var rörigt på Balkan. Återigen, det är parallella perspektiv. Och så är det titta på sekvenserna. Vad gjorde de här människorna vid den tidpunkten? Och det är ju det som är själva poängen nu alltså. De där dyker upp igen alltså. När man gör sådär. Man tar ett nytt perspektiv och så tittar man längst där. Vad händer? Ja, och så kan man titta, vad gjorde den där då då? Ja. Men det hänger inte ihop liksom. De känner varandra här. De känner varandra här borta. Ja. Och så tittar man på hur under tiden. Nej, men titta, de har gått bredvid varandra här. Ur parallella perspektiv. Det var ju konstigt. Men det hänger inte ihop. Sådär ja. Och ja, Vladimir Putin han är kall. Han vet att det är liksom det måste finnas rättslig grund i det här sammanhanget. Har man inte det, då har man inget att luta sig mot. Och det går alltså inte att luta sig på sånt som att några mediekanaler har uttryckt det ena eller det andra. Men man kan väl säga så här att när det kommer bli halvtråkigt för Peter Wolodarski. Ovillkorligen kommer det bli det. Det kommer bli halvtråkigt för Bonnier-koncernen. Det är också helt säkert. Vi ska inte bli helt förvånande om CNN blir någonting som amerikanska samhället eller staten står för som en officiell kanal. Faktiskt. Och då kan man säga så här. Skulle det hända, då kommer det inte se helt lyckat ut att hålla på med agendasättande journalistik för den djupa statens räkning. Alltså det är ingen som kan säga så här att Bonniers, eller så här, Expressens ägare inte finns kopplad till Wallenbergsfären. Det är ingen som kan säga att Wallenbergsfären inte ingår i ja, Investor, underrättelsetjänstkollektivet och så vidare, de här bolagen. Kraftförsörjning i alla länder och så vidare. Det är liksom inget. Den diskussionen behöver man inte riktigt ha. Och varför vet man det? Jo, det vet man därför man kan sin historia i de här sammanhanget. Och i ert fall då så har ni till exempel tittat på den här föreläsningen. Ni har sett de här gubbarna, ni har tagit deras namn, ni googlar och kontrollerar. Ni ska inte bara tro vad jag säger sådär, alltså det är meningslöst. Utan ni ska verkligen förvissa er om att det är som jag säger också i de här sammanhangen. Det är ju själva poängen då. Och då när man så att säga kommer dit här och man börjar göra det, då ser man ju faktiskt också att det där är ju inte riktigt rimligt att det ska vara. Så här ska det inte vara. Det blir helt åt helvete för alla, utom för dem som gör det här för sin egen skull. För att de skiter i alla andra människor, rakt av. Det är viktigt att hänga på här nu. Och det är ju då, ja, Malloch Brown är ju sån här bra grej, han känner säkert ingen i familjen Wallenberg och det är inte Kofi Annan heller. Och Malloch Brown jobbade ju inte under Kofi Annan under hans tid som FN-chef. Och 1984 gifte sig Annan med Nanne Annan, en svensk advokat och en halvsyster till diplomaten Raoul Wallenberg. Och ja, vad ska vi säga? Det sitter kanske inte ihop. Ja. Och vad ska de här pyssla med då om man tittar på de här mötena de har då? Då kan man säga så här.
En grundläggande punkt som, och det här är lite pinsammare, för det finns ingen djupa staten globalt, säger de ju då. Alltså det finns inget dolt maktnätverk. Vi kan väl säga så här, de här grupperingarna är i vart fall inte demokratiskt valda och därför spelar de heller ingen roll, säger man då. Om Bilderberg till exempel då. Så här. Men det verkar väl lite konstigt då så där. Och så försökte någon då med, men all makt liksom och så där, men nej, all offentlig makt. Ja, tycker Carl Bildt då så där. Ja, okej då så. Ja. Och, men det blir ju inte så mycket offentlig makt om all offentlig verksamhet styrs av pengar. Det är ju inte svårare än så. Det kan man ju tänka sig att man skulle ha sagt då om man ställde den frågan då. Men ja, i alla fall så säger man så här från de här gängen, alltså G20 och så vidare. Hur kan den globala styrningsarkitekturen reformeras för hållbar utveckling? Jaha, hållbar för vad? Hållbar för vems syfte? Men det kan ju vara bra att tänka på då. Alltså det kan ju säkert många köpa med någon form av liksom lite naiv hållning där och tro att det är säkert för allas bästa. Säkert. Om man tittar på, ja, och är man materialistiskt orienterad då i tillräckligt stor utsträckning, så borde man ju faktiskt tänka på det. Borde man kanske se efter då, så att det inte är så att, ja, så där, tillgångsfördelningen har skett på ett sätt så att man skulle kunna tro att det här syftar till att gynna några enskilda parter. Man skulle kunna tänka sig att de som är materialistorienterade i alla fall sträckte på sig så mycket intellektuellt att de kom på att titta, men hur fan, vad har det varit tidigare? Har de haft samma inställning? Ska de vara hållbar? Och vad har blivit från dess till nu? Så långt har ni hållit i alla fall. Ja, och då kanske man skulle ha tänkt till då. Men det räckte inte dit. Girigheten var för stor helt enkelt. Girigheten blåste lätt visheten vid det tillfället, uppenbarligen, eftersom vi är där vi är. Och nu är det dags för corona, eller covid-idioti ska vi säga, så slipper vi få en massa gnäll på oss. Och covid-idiotin är ju intellektuellt död. Det måste alla förstå här snart. Det där jävla tramset nu. Nu får det räcka. Och som sagt, vi lägger inga aspekter på den virologiska delen i den saken. Vi kan konstatera att det dör i alla fall inte fler än någon annan gång det här året. Så enkelt är det med den saken. Och ja, stenhård hjärntvätt, det är ju kanske någonting som man kan använda sig av då i de här sammanhangen och bryta den då med hjälp av den här covid-historien. Och ja, någonstans måste folk vakna upp och man måste få ett anslag. Och det är så att alla människor är olika. Alla människor upplever olika känslor inför företeelser. Ingen människa upplever exakt samma känsla som någon annan. Därför är vi individer. Det är det som definierar oss som individer. De är odelbara. Vi kan bara uppleva våra egna känslor. Och det gäller alltså att hitta rätt för varje individ. En del saker fungerar naturligtvis mer generellt än andra. Men ja, det är ett stort jobb och vi har det framför oss. Och vi har kommit en bra bit på väg. Vi har gjort det sega skitjobbet så nu. Och jag är jävligt tacksam att ni är med på båten nu. Det ska jag säga. Fy fan. Även om den fortfarande rullar lite grann. Och den gungar på sjön då, eller tvärtom. En sån här sammanslutning till då, förutom Bilderberg, de här så här, International Crisis Group är, ja, den är ju ganska så öppen. Den kan hitta på ICG där. Den har en styrelse med deltagare eller serielmedlem, Carl Bildt heter han sådär, och sen 2014, och den är oberoende som alltid då, de här sammanhangen. Och den finansieras genom bidrag från västerländska regeringar, olika understödsföreningar, organisationer och privatpersoner som George Soros. Det kan man läsa på Wikipedia, det behöver man inte leta så mycket för. Och där sitter Malloch Brown också för övrigt. Och ja, vad fan ska man säga?
Det är ju liksom inte mer än så. Och som ni märker nu, när ni, så, så den här föreläsningen vi gjorde nu, det var meningen att bli en brytpunkt. Så nu är ju så att säga, vi breddar först och det finns tillräckligt mycket att hålla sig i så man inte ramlar omkull av förvåningar för de här dumheterna. Och sen tar vi liksom och sätter en stor jävla botten på det här. Så folk vet vad det här är för någonting. Alltså så folk klarar av att åtminstone förstå här i Norden då att liksom, ja, vi har Investor och Wallenberg och sen har vi Mannerheim i Finland och sen har vi inte tagit, tog vi inte upp så mycket Norge, men det sitter ju liksom ihop med Norsk Hydro och Nobelpriset och så vidare, de här grejerna och Noratom och som såg till att Israel blev kärnvapenmakt och så vidare. Det sitter ju, det är liksom styrt härifrån precis hela tiden. De här gubbarna, de sitter ihop så här alltså. Men no, vi måste ju avgränsa oss för det ska, det blir för stort att ta på en gång. Men nu har vi, så att säga, bedömer vi att vi har gjort stadgningsarbetet först då, så att säga. Så gjuter vi grunden i det här genom att fylla i det här då i botten. Så här ser det ju faktiskt ut i botten, det kan ni kolla. Det är liksom inget svårt att kolla bröderna Dahl, det är inget svårt att kolla Washington-förhandlingarna, det är inget svårt att kolla Bosch-affären och inblandningen i amerikanska IG Farben. Det är inget problem att se att J. Edgar Hoover fattar det hur lätt som helst. Och ja, så att säga, för att inte bli dödad så att han håller haka på Gud och hela världen och så vidare och så vidare och så vidare. Och då honom hade de stora problem med. Och det är ju ganska bra om ni så att säga belägger de här grejerna bättre för er själva. Ju bättre ni kan de här grejerna, desto längre fram kommer ni i det här sen. Det räcker inte liksom, det här är en livsresa. Det här är, ja, det är vår kultur vi ska kunna någonting om. Om det här är det som har varit, vad är svensk kultur då för någonting? Det är berättelsen om oss själva, för oss själva. Det är stort, vår kultur, det är ett stort självbedrägeri alltså. Fantastiskt. Men problemet är att folk tror att svensk kultur, det är jul, sill, nubbe, mello, elitserien, fotboll och så vidare. Det är inte kultur, det är underhållning. Det är vad det är. Det är ingenting annat. Och kulturen i sin tur, den bygger på ett språk. En förmåga att beskriva tankar och känslor över tid. Det är vad det är. Det är det som förenar. För kan vi inte kommunicera med varandra, då är kulturen ingenting. Den är noll. Psst. Så. Och ja, lite sådär. Bra kanske att ja, det blir ju lite pinsamt när det skränas på sina håll. Alla är naturligtvis inte medvetna om de här historierna som sker och att det har ställts ultimatum till exempel till. Det har ju läckt ut så mycket att man så att säga har gått igenom med det här förlikningen, men hela förlikningen är ju liksom inte publicerad, den innehåller ju flera delar. Och det i sin tur säger ju kanske någonting att de här inte publicerade delarna, de är inte publicerade av den anledningen att de inte ska bli publicerade. Mm, så då. Och det här får vidare konsekvenser. Vi kan se alltså hur den här för detta Ericsson-vdn tillträder i Verizon, vad som händer inför valet då. Nu ska ni göra det själva. Så inför valet då vid Donald Trump och så vidare. Och sen hur det här går vidare. Och sen tittar man då på tidsaxeln. Vad händer med Verizon och så vidare? Vad har hänt hit och dit? Och sen så sålde Verizon Huffington Post då. Och man kan säga så här att genom olika bolag så har, det har vi klarat ut tror jag, att de, man gömmer sig själv bakom. Alltså det är målvakter emellan. Och där, alltså bulvanägande hela tiden. Precis som med de här röstfuskningsföretagen. Det är precis samma sak. Men det gör man på andra sidan. Man gör alltid så helt enkelt. Det finns ingen anledning att skylta med det ena eller det andra. Det är bara dåligt för en själv då. Öppenhet och transparens är inte modellen när det är vinstmaximering som gäller. För det bygger ju på informationsfördel. Eller? Ja, så är det faktiskt. Och det är ju en annan sån Bonnier-historia som naturligtvis skränar värst i det här läget. De vet ju mycket väl vad som komma skall. Vi kan väl säga så här att medierna har gjort vad de har gjort i Sverige
Och i andra västvärlden, i övriga västvärlden, så är det också. Och så kan vi inte ha det. Det kommer inte gå att spara. De kan inte finnas kvar i sin nuvarande form av tappning. De här människorna har alltså inte begripit uppenbarligen vad de håller på med. Eller så begriper de det och gör i alla fall. Det var det. Och så kan vi inte ha det. Helt enkelt. Det är inte svårare än så. Och då, ja, de här rösterna då, det är en evig, naturligtvis, det här är en enorm soppa, det är den största politiska soppan i den moderna människans historia. Det går ju liksom inte att prata klart om det här någon gång, helt enkelt. Och ja, det är, körs hit och dit, det hotas öppet. En del av de här besluten är naturligtvis också så att det är polisanmält när de här hoten kommer, och de kommer. Och det, så att säga, bokförs att de gör det. Och så vidare. Det är många olika nivåer på processer som sker parallellt och sekventiellt nu. Och apparaten bakom det, den orkar man inte ens tänka på och arrangera. Och har man inte sådana organisationer som FBI i ryggen, ja, det här är alltså ingenting som, ja, en enstaka advokat hanterar. Det är liksom inte på, det är inte samma solsystem ens. Faktiskt. Sidney Powell i all ära, alltså, men det här är mäktiga arbetsuppgifter. Det kan man säga. Det är inte små saker. Det är garanterat det största i människans historia i de sammanhangen. Och det gör man inte lite så här på frilans. Helt enkelt. Ja. Och det kan man ju säga så här också. Det har väl de här kanske lite mindre seriösa delarna av alternativmedia, amerikanska alternativmedia, fått då liksom någon form av matning då, för de är lite, som sagt, de är lite yviga i analysen ganska ofta. Det är lite osakligt mellan varven, helt enkelt. Och nu har ju Sidney Powell fått in närmast till stall med miljardärer som ska finansiera det. Då försöker man ge någon form av trovärdighet till att hon faktiskt ska hålla på med det där som man säger att hon ska hålla på med, och inte hålla på med några sådana andra mycket större resurser i tysta bakom. Och man kan väl nästan säga så här, att det är en grej som man får akta sig för, det är ju det här att om man har då flagga för att man håller på med det här lite på frilans och lite ideellt och såna grejer, då ska man liksom inte komma med inlagor på 6000 sidor efter 4 dagar då. Med liksom den helt klanderfria dessutom sådär. Det kommer att göra, så att säga, väcka, ja, de kommer ana oråd på andra sidan, och sen kommer man få äta upp det. Helt säkert. Och ja, priskrig på covid-vaccinet. Det där är som sagt något så jävla dumt så att Boris Johnson är klockren i så motto. Tycker att coronaviruset tar juluppehåll och pubbarna ska öppna och sådana här grejer. Och han säger att det beror på tekniska landvinningar med vaccinen. Eller ja, vetenskapliga landvinningar i alla fall, sa han. Kan man ju säga. Man kan säga så här, en ökad befolkningsmässig förståelse skulle kunna vara en sån landvinning, helt säkert. Faktiskt. Här i Sverige har vi ju, som sagt, just i det avseendet så har vi, precis som Nigel Farage säger då, vi har de hårdast kontrollerade medierna i västvärlden. Och det är frågan om det är så jävla lyckat, kanske. Och ja, det är väl frågan är om det här med att utropa Joe Biden till vald president, om det kan få några rättsliga påföljder. Det är möjligt att det kan det faktiskt, i och med den här exekutivorden då. Och att det ska då tolkas som ett allvarligt menat försök till kupp då. Det lär ju visa sig om det är så eller inte, men det ska nog inte heller uteslutas i det här läget. Det kommer finnas en och annan skarp hjärna i juristkåren där som kommer att dra varje nyans av det här till vägs ände för att få ett slut på den här skiten en gång. Och ja, det blir lite yvigt i Tyskland då, så är de som, så att säga, inte vill ha nedstängningar och tycker att corona är lite skit.
Och de här som inte vill ha de här nedstängningarna säger att de här är dina fascistmetoderna man håller på med, det är ju värre än nazisterna, och det får man inte, den får man inte tafsa på. Alltså den är helig och en viss indelning förborgad att använda för att själva undgå angrepp. Sen är man inte ens religiös, men det spelar ingen roll nämligen. Nej, okej. Vindkraftverken trillar omkring i Sverige, det är väl som det är med den saken, vad de här innehåller. De, just det märket på det vindkraftverket, det är någonting som diskuteras om det inte möjligtvis finns servrar i anslutning till de där också. Och det är väl, ja, vad det är. Helt enkelt. Sverige är ju så sagt känt för att vara lite intresserad av det här med servrar då. Och ja, det är väl ganska tråkigt för Marcus Oscarsson, kan vi väl säga, och han flaggar väl för att vi ska stänga ner så mycket det bara går. Nu försöker han opinionsbilda på sitt lilla gulliga vis, och det går väl hem i en viss del av befolkningen fortfarande för all del, tyvärr. Och vi får väl nästan tycka synd om den här opinionsbildningstelevinken. Det är en tragisk figur, varken mer eller mindre, och han mår nog inte så bra, kort sagt. Det är väl lätt forcerad, inte så naturlig, skulle vi väl kunna säga. Det är väl inte mycket mer att välja på. Det är dags här hemma, tycker man, att det avslöjar. Säpochefen informerade inte utrikesministern om Huawei-beslut. Jaha. Man kan väl säga så här att den svenska modellen som innehåller en Stockholmsbyråkrati, en Stockholmsskola och ett Stockholmssyndrom står inför sina svåraste prövningar någonsin, och det kommer att leda till dess fall. Varken mer eller mindre. Och det är helt ovillkorligt i det här. Grunden ser ut som vi har beskrivit historiskt. Det finns ingenting att diskutera. Det är bara för vem som helst att googla. Vi ger så att säga Google-uppslagen bara. Vi ger sammanhangen. Sen kan man se kedjan liksom. Och det finns mer alltså. Det finns hela jorden att väva in i det där. Och det kommer aldrig någon hinna göra ändå. Men nu står vi där vi står, och den här Stockholmsbyråkratin spricker ordentligt. Det blir bara bättre naturligtvis. Sida har tappat greppet om biståndet. Ja, det var ju förvånande. För bara för några år sedan hade de ingen bokföring överhuvudtaget. Att man skickar kickbacks och mutor genom bistånd, det är en sak som är känd över hela jorden nu. Inte så mycket ännu i Sverige, som det snart kommer vara. Men man är tvingad att ta upp det. Och att man säger då att de har tappat greppet, det är ju liksom någon form av försök till föreställning om att de faktiskt har haft kontroll någon gång. Men så har det aldrig varit fallet, givetvis. Att vi alltid ger bistånd till de länder där Investor inom en ganska snar framtid efter den valda revolutionen då, eller så, har kontrollen på telekominfrastruktur och kraftförsörjning, mineralutvinningar, gruvtillgångar, oljeutvinningar och så vidare och så vidare och så vidare, eller genom då via bolag och så här. Någon har betalat någonting någonstans också. Svenska skattebetalarna är inte ovanliga. Vi är ju en sån stor bidragsnation. Och det här är ju lite märkligt då, om man då tittar. Hur kommer det sig då att då, så att säga, de här invandrar-migrationskritiska rörelserna inte tar upp de här? Så menar de på allvar när det står i dagspressen så här att Sida tappar greppet om biståndet, så begriper inte de vad det här egentligen innebär. Eller så begriper de faktiskt det, men gör som de gör i alla fall. Det är precis samma sak här. Det är lika illa. Det är bara ett annat tema på samma melodi. Och inte mer. Faktiskt. Och ja, vad är Estonia-frågan idag då? Det är, ja, vad fan? Det blir
verkar bara bli större och större hål också här. Och det är inga skrönor, alltså säger man. En stor skada på skrovet. Ja, nej, men då kanske vi ska ha den där diskussionen i... Ja, på torra land där istället. Och så vi gör en utredning på det där. Vad är det här för någonting egentligen? Och varför? Vad sägs om att fråga de underrättelsetjänster som faktiskt finns och tillgår? Det finns inte så många för alla i samma underrättelsetjänstkollektiv. Men så fort det här är så att säga i USA är utrett och det här rullar in här. Och de här dårarna som inte informerar utrikesministern och sådär, utan som spelar eget och så vidare för att skydda utrikesministern då. Ja, då blir det väl dags i alla fall, och vi har säkert en hel del egna arkiven. Alldeles säkert. Och det måste naturligtvis tillsättas en rad olika funktioner i de här sammanhangen, och vi har inte just mycket att ta av i det här. Det finns en hel del folk också, det gör det ju. Men det får nog inte bli sådär jättegodtyckligt i de här sammanhangen längre. Man får se vad folk har gjort de sista årtiondena. Vad har de strävat efter och varför i det här? Det är väl ungefär där vi ligger nu då i det här landet. Och Sidney Powell, hon har ju som sagt inte med i det här längre, och hon släpper loss kraken på steroider. Och det finns ett dataprogram också som vi nämnde på föreläsningen i det här, när det gäller att hacka krypto grejer. Det kan hacka både det ena och det andra det där programmet tydligen. Och som sagt, NSA har avlyssnat det här helt garanterat. Andra amerikanska myndigheter har också avlyssnat det här. Det är koordinerat av John Ratcliffe, som är då chef för det totala underrättelsetjänstkollektivet i USA, i samverkan med William Barr på justitiedepartementet. Så ser det ut. Och här krävs det lite utredningsresurser för att få upp skräcken, övervakningsskräcken då, som eftersom Ericsson och det västerländska underrättelsetjänstkollektivet har avlyssnat precis allting hur länge som helst, så vill Kina att andra länder tar efter en app för att få igång resandet, en sån här registreringsapp som håller koll på exakt vad alla människor gör precis hela tiden. Och det kan man ju kanske tycka att det får en personlig poäng baserat på hälsostatus, livsstilsvanor och rörelser. Poängen avgör sedan om personen får tillgång till köpcentrum, restauranger eller andra allmänna ytor. Möjligen är Xi Jinpings mediestrateger och opinionsbildningsstrateger så imbecilla så att de tycker att det där är en bra grej. Alltså. Men möjligen är de det inte. Möjligen har de varit utsatta för den här typen av pedagogiska effekter tidigare. Och faktiskt känner till vad det här leder till för någonting. Det kan ju vara det ena eller andra, faktiskt. Om jag avser på att de faktiskt har korruption i Kina, kan man nästan vara säker på vilket är som är det rådande fallet. Och jag vet inte. De här olika delstaterna, de håller ju på jättemycket. Här hemma är pengarna slut här och var i kommunerna. Och man börjar prata om att höja tomträtten. Man måste ha ut pengar i realekonomin så fort det bara går nu, innan det här nyper ihop. Och det här kommer att dra ut på tiden. Det är helt säkert. Och det måste dra ut på tiden. Vi har inte varken det ena eller andra till att det här blir oordnat och kaos. Och den här gången så kommer det inte att hjälpa, även om djupa staten startar kaos och så. Det är för sent nu också. Nu är så att säga spetsen eller toppen eller kärnan, vad ska man säga, den är sprucken nu. Det går inte längre. Helt enkelt. Förändringen kommer antingen man vill eller inte. Ghislaine Maxwell har fått corona, och Ghislaine Maxwell har minst information om Olof Palme i något sammanhang. Minst om Emma Rothschild, tror vi. Och sannolikt även om huset på Sveavägen, Thule-huset.
och finansieringen av hennes far tror vi att hon har kännedom om. Vem finansierade vad i de här sammanhangen? Och sen om hon inte är helt hjärndöd så kan hon räkna sig fram till resten utifrån det. Faktiskt. Så är det. Och om inte annat kan andra göra det åt henne sen. Som sagt, Boris Johnson, han har 5 dagars julbubbla. Och då skulle man ju kunna tänka sig att Sverige reagerar, men det kan man inte tänka sig. För det gör de inte. Jag körde själv det med några människor jag träffade. Jag redovisar inte. Det är synd faktiskt. Men nej, det var inte, vart inte så bra helt enkelt. De gick i follan helt enkelt. Och vi hoppar tillbaka till Dominion. Direktören eller chefen för Dominion, där han försvann och de tar bort, river och så att säga, förstör och suddar ut och så vidare. Det röjer bevis, alltså. Det är vad de gör nu. Och där befinner vi oss i den delen också. Och vi får väl nästan anta nu här att svenska, eller så spionerade FBI på svenska diplomater, kommer Sveriges Radio med en gång i tiden faktiskt. Och det är väl lite sådär värt att ta upp nu, det här med under andra världskriget. Varför egentligen spionerade FBI på svenska diplomater då? Kan det ha något att göra med det här med Bosch-affären och IG Farben och de här klusterna vi beskrev på föreläsningen? Skulle det kunna vara så? Varför blev J. Edgar Hoover beskriven som han blev beskriven för? Hur kom det sig? Det är lite speciellt. Det är ju sådana, så att säga, ytterligare nyanser på samma perspektiv, eller i samma perspektiv, fast det heter ur, som berikar ganska mycket. Då ser man ju till exempel att J. Edgar, han kanske inte var så jävla värdelöst på det sättet som historien vill göra gällande. Det verkar ju vara som att det är de här lökarna här som är askorrumperade hur långt bak som helst. Det verkar ju vara så att det är de som har skrivit den här historien. Och då blir J. Edgar the bad guy. Men han kan ju inte ha så lätt med liksom utrikesministern, CIA-chefen och så vidare emot sig. Presidenter och hej och hå. Kan inte ha varit så där jävla lätt. Faktiskt. Och de körde för sina intressen då. Naturligtvis när Boris Johnson gör såna här grejer och samtidigt gör Sidney Powell vad hon gör, då måste man nästan tänka sig att där kanske, varför bra att de gör det samtidigt på det sättet. Man får nästan aningen om de kan ha tänkt i det sammanhanget någonting innan de gjorde det faktiskt. Och de kanske till och med har pratat med den där, ja, eller genom ombud då naturligtvis, men i alla fall. Och ja, Kalle Anka på julafton, det var väl en skojgrej som vi la upp. Och det i sin tur visar ju med gensvaret som blir tyvärr att lägger man upp Kalle Anka på julafton så blir det rätt många som tycker det är engagerande. Det är ju lite grann så, va. Och det pinsamma är med, för svenskar, det är ju att det är inte ens någon spännande serie eller så, utan de har verkligen sett hela och söker tryggheten i att de kan varenda jävla replik. Alltså människor känner ju en gemenskap av att sitta och prata med i de repliker de kan också. Men man kan säga så här, hur utvecklande kan man egentligen bedöma att, man kan säga, vända på det och säga så här, men hur outvecklande kan någonting egentligen vara? Det är ju lite tråkigt eller tragiskt att konstatera, men så illa är det ju någonstans också. Och det går inte så bra för Europa. Skuldmättnad, det är vad det är. Jag tror jag pratade om det 9 miljoner gånger. Och det finns gamla föreläsningar och intervjuer som är, ja, om inte 10 år, men de är många år i alla fall. Där det här beskrivs under lång tid och utförligt helt enkelt. Och Benjamin Netanyahu, kan inte dra de stora hållpunkterna igen då, han är nominerad till Nobels fredspris naturligtvis, och det kan man faktiskt säga att det är första gången han är förtjänt av. Han lär ska ha varit i Saudiarabien då för att diskutera utvecklingen och
världssituationen med Mohammed bin Salman. Och det tar 5 minuter ungefär, så kommer då en dementi då angående det här, och det är en av hans antagonister i Saudiarabien som kommer med den dementin. Har inte alls varit något sånt här. Och där ser man hur den här sprickan i den djupa staten har, så att säga, accentuerats. Det är samtidigt som pressen på Kinas teknikjättar ökar. Peking kräver lojalitet. Vilka opinionsbildningsmässiga effekter får ett sånt uttalande? Har man verkligen inte tänkt på att det just blir de här effekterna, att folk kommer tycka att det låter väldigt diktatoriskt? Är det trovärdigt att man inte tänkte på det alls? Nej, det är inte dugg trovärdigt faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer att bli bra. Det är en oerhörd mängd jurister i USA som är inblandade i att hantera den här utvecklingen nu, ifrån det läge som blev. Och det här har naturligtvis varit uppsåtligt planerat från Trump-administrationen. Det var inte någonting man kom på en minut innan. Man visste även från djupa statens sida att det var på gång. Det här historien med Verizon är ett tydligt kvitto på det. Man agerade på det här med att han skrev till exempel en exekutivorder 18, 364 dagar senare så nyper man Ericsson, och ett år senare är det val. Det är samma vanliga här, det är olika perspektiven och det är tidsaxlarna igen. Vad gör den ena och gör vad den andra och så vidare. Det är inte, nu tycker jag att det här kommer gå jättebra faktiskt, för ni kan faktiskt det här. Google tar hem en jättestor molnaffär med ABB samtidigt nu då. Ja, man kan väl säga att ABB, det här med kraftförsörjning, det borde ligga i varje nations intresse eller varje lands intresse. Och då kanske inte en global hegemon ska hålla i både telekom och infrastrukturen och kraftförsörjning. Kanske inte ens någondera, om de här länderna ska ha någonting att säga till om själva över sin egen situation, helt enkelt då. Google kommer naturligtvis att bli någon form av arrangemang som kommer vara nationellt men internationellt också i så motto. Det är naturligtvis lite sådär lustigt med Facebook och YouTube och Google och så vidare. De vacklar ordentligt, och det måste de nu. Det här kan vi inte ha, sådana här plattformar som har så här mycket makt och styr val och styr opinion på det här sättet. Som där dessutom bygger på enskilda nyttomaximeringsintresse. Det fungerar inte alls alltså. Och ja, det är väl kanske ganska typiskt då att Nicolas Sarkozy, gamla franska presidenten där, hamnar inför rätta. Och allt som han har pysslat med ifrån Muammar Gaddafi till jag vet inte vad. Det är ju någonting som kommer komma upp i dagens läge. De här sopporna med Verizon och så vidare. Det kommer leda ända ner till Telub-affärer på 80-talet i Växjö alltså. Det är helt säkert också, på tal om Libyen alltså. Och ja, det är vad det är. Och inte så mycket. Det i redaktionen tycker jag att jag vet inte vad jag ska säga egentligen. De drar till med så dumma grejer, så det är som inget. De flesta måste nu börja faktiskt att förstå. Sen så får, det är väl upp till att ge folk någonting eller peka på det så här. Och det där är ju inte, alltså när DI tycker det är en nyhet då att vi lämnar över presidentkonto till Biden, säger Twitter. Ja, alltså det, då måste man säga någonting. Man känner ett behov av att säga någonting, och det kanske man skulle låtit bli istället. Helt enkelt. Så, men de ser inte så längre. Utan nu säger det bättre att säga någonting än ingenting alls. För allting nu, all den stund de är tysta, så kommer det annat brus liksom. Sånt som folk lystrar till. Men vad fan, vad är det här? Så ja, det är bara att mata på helt enkelt. Och Wallenberg halverar SAS-ägandet. Det är ju liksom inte, det är vad det är helt enkelt.
Så. Det kommer att skalas ner stegvis, precis som vi säger, ur det större perspektivet. Och det är därför att befolkningen ska hinna anpassas opinionsbildningsmässigt. Det är det opinionsbildningsmässiga underlaget som spelar roll även här. Har man opinionen med sig, ja, då kan man göra vad man vill. Har man den emot sig kan man inte göra någonting. Och det gäller i synnerhet i lägen som detta nu som vi befinner oss i. Det är helt bombis. Och ja, det är frågan är väl lite grann det där om vad, vilken väg det kommer ta. Kommer det bli så att det blir högsta domstolen eller inte? Ja, det är faktiskt inte riktigt. Kanske det blir ja, brotts eller brottmål då i en del fall så här som gör att det här kanske måste till högsta domstolen och så vidare. Det vet vi ju inte riktigt. Alltså det, omfattningen av allt det här och så att säga, hur stort är det här? Det är ju som Sidney Powell själv säger i natt då, att det går ju inte ens att föreställa sig hur stort det här är. Alltså det är ju hur mycket som helst överallt, och nu är vi ändå liksom borta i Serbien och så vidare. Och så att säga, de geopolitiska implikationer som fanns då i så det här fallet av gamla Restjugoslavien. Då vet vi att Kofi Annan och vad ska jag säga, han har ju varit biträdande FN-chef och FN-chef vid ganska eller så här, märkliga tillfällen i de här sammanhangen. Ja, och han är ju alltså gift med ingift familjen Wallenberg, om jag kallar det för det då. Så då. Och de känner säkert varandra faktiskt så där och så vidare och så vidare. Och, det här, och så har det alltid varit. Alltså. Det här är inga nya grejer. Alltså. Det är alltid samma sak. Och det är väl inte så där jättemycket att be för. Så där, ja, jag vet inte. Det är svårt att säga när folk tror ju på något vis liksom att folk i USA nu som sitter och hanterar de här frågorna som handlar om hela landets existens och konstitutionella grund, så sitter alltså myndigheter och sover. Och ja, jag vet inte riktigt. Här hemma kan man säga att det är i Sverige, där kan man säga så det är ju så. Helt bombis. Och ja, det kommer naturligtvis en oherrans massa falsk information överallt, hela tiden. Och ja, smooth and peaceful transfer of power, säger då Donald Trump. Ja, det är väl bra, kanske. Och så får man se vad det egentligen säger, de här uttalandena. Och det är ju ingenting som vi behöver liksom köra så mycket mer på i de här sammanhanget. Vi har alltså en enorm skuld i det här själva. Det är inget snack. Vi själva har försatt oss i den här situationen genom att inte vara tillräckligt medvetna och upplysta. Om vi ska prata lite om Ryssland förresten, så fick de just rätt i amerikansk domstol mot Jokos. Och Jokos är alltså den här Mikhail Khodorkovsky som plundrade ryska oljetillgångar, hej vad det gick. Och det i sin tur innebär ju att den ryska och amerikanska administrationen nu träder fram mer öppet i det här. I djupa staten, det är Khodorkovsky-gubbar och sådär, som motarbetar Putin i Ryssland. Och han blev frigiven för det här skiten, de här plundringarna i Ryssland då. Han hamnade i fängelse, och det var ett villkor bara från Vladimir Putins sida. Istället för att få sitta några hundra år, om han skulle sitta då, men länge i alla fall, så fick han komma ut då under villkor att han inte höll på med rysk politik. Det åkte han till England och började med på minuten. Så det var inte mycket att be för faktiskt. Och ja, Wolfgang Hansson, han har gett upp, och han skriver bara dumheter nu, helt enkelt. Och det kanske är, ja, synd om Wolfgang. Han kanske mår jävligt dåligt faktiskt. Det ska man inte underskatta heller. Och han kan inte förlåta sig själv, eftersom ja, han tror inte någon annan kommer kunna förlåta honom. För han, så ser han på sig själv. Han är helt enkelt inte värdig. Och det är väl tråkigt faktiskt. Men han får faktiskt hjälpa sig själv i den delen. Det kan ingen annan göra åt honom.
Hans självbetraktelse är hans egen att hantera då. Och ja, det är ju liksom uppenbart nu att det Scania startar produktion i Kina, investerar i helägt dotterbolag. Ja, man försöker lägga tyngd på det där, och vi är ju så förvånade, kommer aldrig, kan inte fan inte tänka oss att de åker ut. När det är lite mer färdigt i USA så kommer det gå ganska snabbt i Kina sen också. Helt säkert. Det är bara så. Det är ingen som misstar sig på vad de här gamla kolonialväldesintressena är för någonting längre. Det var länge sedan. Och det är så att allting är avlyssnat i de här sammanhangen nu. Allt. Är det? Vem gör vad och vem säger vad? Även här i Sverige. Om någon undrar varför de skickar eller gör den där sången. Det går till och med att tvinga dem till det. Antingen de vill eller inte. Faktiskt. Och de har garanterat saker i bagaget. Det här är det tillfälle då man så att säga har varit trogen ett gäng. Och sen visar det sig att gängledaren har vikit sig och sålt ut all information till omvärlden. Jaha. Det är en trist historia, helt enkelt. Det är inte så jävla lätt att hantera, faktiskt. Och ja, IT-jätten Microsoft öppnar svenska datacenter 2021. Det har gått mycket snabbare. Tyvärr gick det inte tillräckligt snabbt. Det var en trist historia det där, faktiskt. Och ja, vad fan ska man säga om det? Det sket sig. Big time gjorde det. Ankara och Turkiet tjafsar på, naturligtvis. Det handlar om att spräcka NATO. Det kommer att spricka. Det behöver inte heller vara kärnfysiker för att kunna räkna ut. Det konstateras även i USA då att alla medier måste bort. Så, det finns korruption överallt. Och det innebär att Fox måste bort. Sen får man se hur man väljer att hantera det där. Men en lämplig grej borde väl kanske vara att kontrollera CNN. Så. Faktiskt. Och det skrivs någonting om att begära om återuppförundersökningen av Estonia då i Expressen. Ja, vad ska vi säga? Den oberoende utredningen då alltså, eller? Ja, jag vet inte. Det där får liksom det får ge sig helt enkelt nu. Och det finns det som finns, och det räcker garanterat med arkivuppgifter och lite korstabulering, så kommer man ha svaren på vem som gjorde vad och varför. Helt säkert. Och så måste man naturligtvis göra en riktig teknisk undersökning på det här och se vad det var för någonting som orsakade det. Helt säkert. Och ja, att Joe Biden visar sig vara inblandad i Dominion då, i det här valfuskföretaget i Serbien, det gör ju liksom inte någonting skitmycket bättre. Det blandar in både Barack Obama och Hillary Clinton för säkerhets skull. Och ja, vad ska man säga? Det kommer att koka in här, hur vi än gör nu. Och HSBC har naturligtvis haft patenten som pant då för lån. Ja, vad fan ska man säga? HSBC, det vet ni vad det är för någonting. Det är knarkhandelsbanken. Utan på skattepaderis är den helt värdelös. Och det är vad det är med den saken. Det är så slut i den delen. Och ja, då kan vi väl säga att man räknade att 6 miljoner röster minst är vad Google har förskjutit valresultatet med det här valet. Det gjorde man i går natt, kommer man med det. Benåda Michael Flynn kommer naturligtvis leda till att Sidney Powell kan använda honom i det här, såklart. Och det kommer ju inte göra någonting sämre på något vis. Och han kommer få sin säkerhetsklassning tillbaka på sekunden. Och kommer kunna agera inuti som en massa olika saker. Det är helt givet faktiskt, och göra det han hade förutsatts att göra på en gång. Techjättarna börjar stänga av, det gör de med oss också med jämna mellanrum, inte bara ta Facebook-konton och YouTube-kanaler och såna här grejer. De här
så att säga, sändningarna i reklam och sådär. Man får intäkter och så, och sen så ja, tar de bort dem i reklamintäkter och såna här grejer då. Plötsligt så. Och ja, det är lite tjusigt. Danskarna vaknar lite mer än vad Sverige och Norge har gjort. Nej, Norge har vaknat mer förresten. Det är mycket folk som är i Norge som är pigga. Och ja, det är en oändlig mängd med grejer som händer helt tid. Men nu är det i princip samma sak. Om igen liksom. Längre och längre och längre. Alltså, så här många saker och sen längre och längre ut. Så man, ja, när vi sitter här och pratar har det hänt 100 saker till. Så det var det. Och men vi kör ju på här nu då, och händer något stordramatiskt så där, något nytt roligt perspektiv som kommer, då kör vi ett nytt klipp direkt såklart. Och ja, i övrigt så är det väl, det blir ju långt naturligtvis när det är så här, man ska kolla på och dra hela. Och ja, det här är ju, kan bara bli lite långrandigt, det kan jag hålla med om, och sitter och säger samma sak gång efter annan hela tiden. Men ni är tappra, och det måste ni vara faktiskt. Det vi inte gjorde förr, det så att alla förstod och kunde, det gjorde att vi hamnade här, och då är vi tvungna att göra någonting åt det om vi ska ta oss härifrån helt enkelt. Det är ju inte så mycket svårare kanske. Och ja, Wolfgang Hansson börjar snacka ner Nobelpriset, och då är det väl vad det är så där. Och sen kan man ju säga så här att när EU börjar då snacka om EU-Brexit eller ja, och att det här blir hårt, då är det ju så. Det kommer inte bli så jävla roligt. Men ni ska ha ett stort tack i det här. Det ska ni verkligen ha. Det betyder ju allt det ni gör. Ni är ju så många fler än vad vi är. Så att ni pratar med vänner och bekanta, tipsar in dem, tittar på det här och så vidare. Se till att följa den här kanalen, lyssna på det. Han låter ju för jävla krånglig och mässande och tråkig. Och dryg. Dryg mest alltså. Ja, så. Och ja, och, men, och det må ju vara så. Men i alla fall då, se till att folk då tittar och följer och såna här, eller prenumererar. Och sen att de så att säga, kolla upp då. Om det stämmer. Jag är bara ute och cyklar. Eller inte ute och cyklar. Kolla. Själv. Det är bara googla. Du sitter ju med datorn och ändå tittar på honom. Så kan du bara stänga av det där. Så kan du ju titta på om det var sant. Liksom det han sa då. Så. Hela tiden. Det är det bygger på. Alltså. Söka själv och söka vidare. Locka folk att tänka mer och tänka efter och tänka före. Det är vad det här handlar om. Så ni ska ha ett stort tack för allt ni gör i det här. Det är ni som gör det. Vi gör det. Bara så att ni kan göra det. Eller möjligtvis förstår varför ni behöver göra det. Och vi gör alla så gott vi kan i våra delar. Och stort tack för att ni stödjer oss på Patreon och Swish också för gåvor och bidrag. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och nu var det nog världens längsta onsdagsmys. Måste känns så i alla fall. Okej, vi hörs på fredag om inte annat alltså.